Haginge som även fanns med under fjolårssäsongen. Hade ju tidigare en session i Djurgården. Men kom sen tillbaka till Örebro. Brodell till Nilsson. Boa försöker täcka ut bollen till inkast, men Brodell gör det bra. Får hjälp av Magnus Eriksson. Bortre delen finns Bergström. Marinho fyller på. Där inne finns Brodell. Och det är mål! Det är 1-0 för Åtvidaberg. Första allsvenska målet den här säsongen. Så bra han gör det när han vinner bollen Brodell. Och Magnus Eriksson står för inspelet fram till Brodell. Och Patrik Haginge kommer för sent in i markeringen för att kunna avstyra. Och Brodell välplacerad nick förbi Sandqvist. Istra. Brodell. Kan han hålla bollen i spel där? Får med sig någonting? Ja, han får en hörna. Det är bra. Ytterligare en högerhörna med vänsterfoten från Bergström. Solic. Marinho försöker i nästa läge. Tinnerholm. Bergström. Wikström. Boa. Bra till Suljic och Wikström, ja, till Marinho. Och styrning på mål ifrån Victor Brodell som är tvåmålsskytt. Har ni sett? Evo och Marinho som kolliderar. Och Marinho snabbt uppe och får in den där bollen till Brodell. Skottpassning från Marinho fram till Brodell. Men det föregås av taffligt försvarsspel i Örebro. Det är Wikström inte får undan bollen tillräckligt. Och överlappning. Rörligt spel av den här danska ytterbacken. Och in i mitten tog Brodell! 1-0! Brodell. Där tycker jag nästan att mittbackarna står väldigt mycket på hälarna. Olof Mård är det som tappar sin bevakning på Victor Brodell som ganska enkelt kan kliva in och sätta bollen i nätmaskorna bakom Mattias Hugosson. Och då redan som avlossade det skottet på Henrik Gustafsson som fick göra en kvalificerad räddning. Bruno Marinho, mycket yta att jobba på högerkanten där, ja. Solic tillbaks till Tobias Nilsson. Nilsson med inlägget väljer att gå på Olesen istället. Bergström och Brodell och Brodell och Brodell och 3-0 till Åtvidaberg. I det här läget så måste man få undan bollen. Och gå in i duellerna, men han har haft problem, Olof Mård, hela matchen. Framförallt med Victor Brodell, tvåmålsskytt. Eriksson, Bergström, Brodell finns i mitten, Brodell skjuter i mål! Ja, vi har inte sett så mycket av Brodell, men han är ju där och gör det här viktiga målet. Och det är en fantastiskt fin passning, lika fin passning som Lindström levererade till Sundin för en stund sedan. Så är Brodell där och stöter bollen i mål från nära håll. Och Walid Atta hinner inte med här riktigt när bollen går till Brodell. Charbel Toma, bra skottläge. Toma fastnar på Tom Pettersson. Victor Brodell, 3-1 för Åtvidaberg. Bara Alex Pereira. Victor Brodell har med sig Schubi, har med sig Magnus Eriksson. Magnus Eriksson, 1-0 definitivt vara mål. När det blir missförstånd mellan Matthew Mbuta och Johan Arning. Victor Brodell har bollen. Schubi går på överlappning. Magnus Eriksson med vänsterfoten. Behärskad rullar han in bollen till höger om Lasse Stav som inte kan göra
något underverk i det läget. Han har ju gjort tre riktigt kvalificerade räddningar sedan han kom in. Och Eriksson. Lång boll mot Christian Bergström som är onside. Christian Bergström och Viktor Pudell. 2-0, 1-0 till Åtvidaberg. Sitt sjätte mål för säsongen. Ja, det är en mycket, mycket viktig eller vacker passning som Christian Bergström får. Och sedan gör han ju inga konstigheter utan han lurar ner Berisha och sedan serverar han Viktor Prodell. Norrköping och Åtvidaberg. Magnus Eriksson får med sig bollen ut till Christian Bergström. Bergström in i bollen, 1-0 till Åtvidaberg. Viktor! Här ser vi, han får inte undan bollen. Där har man ett, två lägen att få undan den. Men Magnus Eriksson hittar en fin löpboll till Christian Bergström. Och Viktor Prodell är hypersnabb framför David Wiklander och bara styr in bollen i spark för Åtvidaberg. Christian Bergström bara lyfter in den en liten myra mot Magnus Eriksson. Javo som blir omkullvräkt strax innan sidlinjen. En åtgärd. Eriksson. Tom Pettersson mot Hallingström som kommer väldigt bra stolpen. Och sedan är det Viktor i den nionde matchminuten. Men titta, där så får man inte släppa Daniel Hallingström. Och Prodell har ju inga som helst problem att göra 1-0. Eriksson mot Anton Tinnerholm som tar sig förbi. Anton Tinnerholm! 2-3 gånger och Viktor Prodell som punkterar matchen. Minuter efter det att Johan Larsson har gjort mål. Men ser Anton Tinnerholm och hur han får med sig. Ja visst, bollen studsar ju åt Vidabergs väg. Det är inget snack om den saken. Och Viktor Prodell dyker upp som en målskytt gör. Rätt position vid rätt tillfälle. Och sedan lägger in. Han har inte haft några stora... En halvlek där åt Vidaberg ätit sig in i matchen. De kommer tillbaka och fått reducera också. Tinnerholm. Petrik Zubi. Forsberg rensar undan. Tom Pettersson. Ja, försöker nå Tinnerholm. Det är kvitterat. Elegant. Den är strålande. Här till Tinnerholm. Och bollen in då. Vem tror ni är där om inte Viktor Prodell som gör sitt tionde mål för säsongen? Christian Bergström. Skickar in bollen mot Möller. Till Prodell och det är kvitterat! Bergströms härliga lyra fram. Så starka targetspelet av Oskar Möller. Han har ändrat om lite grann. Martin Mutumba har tagit steget upp i anfallet. Och Robbie Quaison har tagit klivet ut på vänster yttermittfält. Klart att man saknar Viktor Lundberg i AIK den här matchen. Som är Åtvidaberg och ser till i den 75:e matchminuten. Och det är det enda misstaget som Per Karlsson har gjort i den här matchen, mittbacken i AIK. Han missbedömer det inlägget och Magnus Eriksson inlösningen och sedan nicken direkt på ett mycket bra sätt. Eriksson i farten igen in i straffområdet, tar undan och serverar Viktor Prodell! Här ser Magnus Eriksson hur stark han är och bara tar undan Niklas Backman och Viktor
Trodell gör ju inga konstigheter med att sätta den bergsäkert i den bortre burgaven för sitt Åtvidaberg. Svenska spelare.